Ja, tjena. Jag ska alltså baka lite lussebullar. Nu får ni bara vänta och kolla in i väggen lite så ska jag baka dem. Nu när vi har lussebulle så behöver vi nå extra. Då kan vi ta en banan. Nu har det ganska gott med ett äpple också med. Äpple. Banan. Det kan vara helt gott. Med det. Vi behöver också en extra. Står det gurka kanske? Nej. Jo! En sak. Jag ska bara kolla. Nej. Nybakad. Okej, ett tips hur man kan öppna en banan. Ow! Det här är tipsen inte ska jag lägga den så här. Och sen går ni på galandarna så. Det är någonting man inte ska göra. Då förstör du dig själv. Is it true? Plocka upp bananskalet. Självklart så går det att slänga i korgen. Men, en lugn banan. Du måste ta lugnt och inte bögigt av dig. Äta den fint. Ja! Vart fan kan det finnas? Så mycket saker där. Det här är nog kul. Man kan zooma in på den här bananen. Titta. Hur fina kvaliteter. Det finns mycket saker som är väldigt fina. Ja. Vi ska fortsätta här nu. Svininfluensan har ju drabbat många nu. Det bryr jag mig inte om. Ja. Det bäst att använda mycket skydd. Tycker jag. Typ som kondom. Och så glasögon. Det finns så mycket saker i världen man måste veta om.
I natt är natten att släppa loss. Spela din roll. Jag vill.